Hej på er! Under den här filmen så kommer vi kolla på olika ekonomiska system tillsammans med gubben Hans som finns här nere. Tillsammans med honom kommer vi kolla på marknadsekonomi, planekonomi och blandekonomi. Efter den här filmen ska ni ha koll på vad det är som kännetecknar de olika systemen och var i världen de finns. Samt vad som är positivt och vad som är negativt med de olika systemen. Om vi börjar med marknadsekonomi, som är väldigt vanligt i USA, då handlar det om att företag tävlar mot varandra. Ekonomin styrs av utbud och efterfrågan. Utbud, alltså vad som finns på marknaden, hur mycket det finns av någonting och vilka produkter som finns. Och det står säljarna för. Sen har vi efterfrågan, hur mycket folk vill ha någonting. Till exempel när det kommer en ny iPhone finns det en hög efterfrågan. Och det är många som vill köpa den som vi kan se på bilden här uppe till höger. Folk köar för att få en iPhone så fort som möjligt och är då beredda att betala ett lite högre pris. Detta sätter då jämviktspriset, ett pris där de som efterfrågar varan kan tänka sig att betala och de som säljer kan tänka sig att betala. Och detta sköts på en marknad. En marknad är en plats där människor träffas för att sälja och köpa saker. Förr var det, på, förr var det kanske på ett torg. Idag kan det vara på internet, i ett varuhus och så vidare. Marknadsekonomi är väldigt bra för oss för att det blir en konkurrens mellan olika företag som tävlar med varandra om vem som kan få den bästa produkten och därmed få oss som köpare. Om vi ser till exempel på bilden här som Hans kollar på så ser vi att vi har en Sony Ericsson och vi har en iPhone. De tävlar med varandra om vem som kan ta de bästa bilderna, vem som har snabbast prestanda och så vidare. Störst minne och sådana saker. Hela tiden behöver de bli bättre för att vi ska vilja köpa dem. Det gör att vi får en bra kvalitet och de tävlar också i pris. Vem kan hålla det bästa priset? Och det är så här en marknadsekonomi fungerar. Jag sa att det var vanligt i USA och då kan vi tänka oss att vi har Apple, vi har Sony Ericsson, vi har Samsung som kommer från lite olika delar av världen men som tävlar med varandra. Det är också väldigt vanligt i USA att man inte har så höga skatter. Utan man får betala mer för sina tjänster. Och det är också väldigt kännetecknande för en marknadsekonomi. Att Det finns mycket privat ägande och mycket företagande. En planekonomi. Här bestämmer istället staten hur mycket som ska tillverkas och till vilket pris. Det här har funnits i Sovjetunionen, som inte längre finns. Där gjorde man så att man hade mycket stål och då bestämde den sovjetiska staten att man ska tillverka alla sängar av stål. För att då kan man använda sin egen råvara och sälja den och på så sätt tjäna pengar. Problemet var att det blev en väldigt dålig kvalitet på de här stålsängarna. De var ganska obekväma och hårda. Men folk hade inte så mycket att välja på. Det var bara de här sängarna som tillverkades. Så att man fick helt enkelt bestämma sig, eller anpassa sig, och köpa en sån säng. Andra länder som har planekonomi i Kuba. Jag besökte Kuba för ett tag sen. Det som också är vanligt är att saker tar slut. I Kuba var det så att potatisen tog slut, så det gick inte att få pommes frites. Till exempel, när man skulle äta. Och då har staten gått in och bestämt hur mycket potatis man ska odla och vad den ska säljas för. Det går inte att göra så mycket åt det om man inte ska göra olagliga odlingar. och så vidare. Men det tycker ju inte staten om och straffar de som gör det i så fall. Så att Vanligt är att det finns antingen ett stort överskott, jättemycket potatis som ingen vill ha, eller alldeles för lite för att det är väldigt svårt att beräkna när man inte tänker på utbud och efterfrågan. Det blir ingen konkurrens, vilket gör att också kvaliteten blir sämre. Som till exempel på de ryska stålsängarna. Hade det funnits konkurrens och andra som kunde tillverka sängar, och inte bara staten, då hade man inte köpt stålsängarna, utan valt en skönare säng. som kanske också hade haft ett bättre pris. Det finns ju även lite exempel på planekonomi i Sverige. Systembolaget, till exempel. I Sverige så har staten all makt över hur mycket vin, sprit och öl och så vidare som ska säljas. Och De bestämmer också priserna. Där man kan ha ett högre pris genom en högre skatt för att folk inte ska köpa för mycket alkohol. Det tycker man är bra för folks hälsa. Medan andra tycker att det inte är så bra. Ett annat exempel är försvaret. Det finns inga privata företag som bidrar till det svenska försvaret utan det är staten som bestämmer hur man ska utbilda sitt försvar och hur mycket pengar man ska lägga på det. Sen hade vi även tidigare apoteket i Sverige. Då fanns det bara ett apotek. Eh, där man köpte sina mediciner och sådär. Och det är också för att hålla koll på det så att inte fel mediciner går ut till fel människor. För viss medicin eh, räknas ju faktiskt som droger. Men nu har vi ju som vi kan se här i Hovås, till exempel Lloyds apotek. Det finns eh, eh, det vanliga apoteket och sen finns det Kronans droghandel, eller apotekshandel som också exempel då. Så att det är, det här är Apoteket är ett exempel på hur man har gått från planekonomi till marknadsekonomi genom att privatisera eh, apotekandet. Det finns i Nordkorea, Kuba och tidigare i Sovjet, de här olika planekonomierna. Sen har vi det sista som är blandekonomi. Det är den allra vanligaste ekonomin. För det finns inte så många länder som antingen har planekonomi eller marknadsekonomi. För det finns alltid något som staten har hand om. Precis som jag sa här innan så har ju den svenska staten hand om Systembolaget och försvaret. Och det gör att vi inte helt kan räkna oss som en marknadsekonomi. För att det finns saker som man tycker är så stora och kanske kostsamma som man tycker att det behöver staten bestämma om. Och det blir bäst för folket om man bestämmer om det. Men Systembolaget är en intressant fråga där det från, mycket, från EU har varit ett tryck på att vi inte ska ha ett sånt här monopol utan alla borde få tävla mot varandra vilket skulle sänka priserna och kanske också öka utbudet för oss. Men det finns en risk att ungdomar lättare får tag i alkohol eh, och att vi dricker mer när det blir mer lättillgängligt. Men det vet vi inte och det kan komma att förändras och även det blir privatiserat som apoteket och vi går ett steg närmare en marknadsekonomi. Nu hoppas jag att du tillsammans med Hans fått lära dig lite av de här olika ekonomierna. Jag hoppas att ni kan svara på frågor som eh, hur fungerar de olika ekonomiska systemen? Alltså hur fungerar blandekonomi, planekonomi och marknadsekonomi? Var i världen finns de? Och vilka för och nackdelar finns det med marknadsekonomi och planekonomi? Det här har inte jag berättat, men utifrån den faktan ni har fått i filmen så kan ni göra egna slutsatser och använda exempel när det kan vara bra och när det kan vara dåligt med ekonomi och marknadsekonomi. Och sen vill jag också att ni ska ha koll på vilket det vanligaste systemet i världen är. Ekonomiska systemet alltså. Tack ska ni ha! Har ni några frågor så är det bara att höra av er och så ses vi i nästa lektion. Ha det bra så länge! Hejdå!